För en dryg månad sedan, den 17 februari närmare bestämt, så var vi tre stycken som lanserade en sajt. Det är ett sånt här socialt medium som nämndes inledningsvis. Alliansfriheten.se heter den. Syftet med den var att skapa en kunskapsbank och ett debattforum för motståndet mot svenskt NATO-medlemskap. Man kan säga att det var ett slags uppföljare av den här boken som ordföranden nyss nämnde, Bevara alliansfriheten, nej till NATO-medlemskap, som utkom hösten 2014 med en mängd bemärkta skribenter som bidragsskrivare, och med mig och Sven Hirdman, en tidigare Moskva-ambassadör med mera, som redaktörer. Uppgiften för boken och för sajten är egentligen tvåfaldig. För det första, vi bekämpar inte NATO. Vi är inte NATO-motståndare, vi är medlemskapsmotståndare. Det andra, NATO är en militärallians. Och den vill vi inte att Sverige ska vara med i. Vi slår alltså vakt om den militära alliansfriheten. Det utesluter på intet sätt samverkan i andra former med NATO och olika andra parter när och om så skulle vara påfordrat. Men det samarbetet måste vara frivilligt. Det får inte vara förpliktande. Det senare sätter alliansfriheten stopp för. Det är de två grundpelarna, kan man säga. Alliansfrihet och medlemskapsmotstånd. De två M. Militär alliansfrihet och medlemskapsmotstånd. Det är samtidigt de två grundpelarna i den enhetsfront som man både kan och bör bygga upp idag. Enhetsfronten är viktig av två skäl. Första skälet: den svenska alliansfriheten, liksom den finska, är en stabiliserande faktor i vår del av världen. Sverige med Finland utgör en buffert mellan två fientliga läger, åtminstone potentiellt fientliga läger. Alla vet att vi inte kommer att gå i krig om vi inte blir anfallna. Vi har sedan länge avsagt oss den optionen. Det andra, krafter inom det militära, politiska och delvis också akademiska etablissemanget har på senare tid gått in för att Sverige ska ansluta sig till NATO. De regisseras och orkestreras av ett flertal medier och ett antal ledande opinionsbildare. De bedriver tillsammans en veritabel indoktrineringskampanj. Det är i sig mycket hotfullt. Den riskerar, om den blir framgångsrik, att öka spänningarna och osäkerheten i vår del av världen. Den riskerar att göra Sverige som stat och nation ytterligt sårbar. Blir det ett krig mellan de stora makterna kommer Sverige som NATO-medlem per automatik att bli en deltagare i det kriget. Det finns ingen möjlighet att stå utanför då. Det finns ingen möjlighet att vara neutral då. Sånt är nuläget. Åtminstone tre av de nuvarande oppositionspartierna vill, eller säger sig vilja, ha svensk NATO-anslutning. De kräver en utredning om Sverige och NATO. Det kommer inte att vara en förutsättningslös utredning eftersom de redan har bestämt sig.
Margot Wallström sa i sin utrikesdeklaration i början av året: Sverige är inte med i någon militär allians. I ett direkt citat. Det är bra, men inte alldeles glasklart. Det man inte är, kan man bli. Stefan Löfven sa i höstens regeringsförklaring att han uteslöt svenskt NATO-medlemskap. Men man vet att allt fler inflytelserika personer inom socialdemokratin, inom regeringspartiet, både den svenska och den finska socialdemokratin för övrigt, aktivt verkar för NATO-anslutning. Man vet också att diplomater, militärer, politiker på bägge sidor om Bottenhavet slår vakt om den fredsfrämjande alliansfriheten och kan räknas till kretsen aktiva medlemskapsmotståndare. En del av dem återfinns i den här antologin. Så det är två läger. Och det är de här positioneringarna som både nödvändiggör och möjliggör enhetsfronten runt de två pelarna, militär alliansfrihet och medlemskapsmotstånd. Medlemskapsmotståndet är inget vänsterprojekt, lika lite som det är ett NATO-motstånd. Men vänstern har en given plats här. Folkrörelserna har en given plats här. Anhängarna av ett icke-offensivt folkförsvar har en given plats här. Också nationellt sinnade liberaler och konservativa har en given plats här. Det är så en enhetsfront fungerar, om den kommer till stånd. Det finns en del saker att klara ut. En del personer från höger till vänster anser numera att Sverige inte är alliansfritt och inte på länge har varit. Man hänvisar bland annat till min tidigare kollega Mikael Holmströms bok Den dolda alliansen, som avslöjar svensk krigsplanering i samverkan med väst i fall av ett angrepp från öst under hela kalla kriget. Men försvarsplanering är inte detsamma som krigsförberedelser. Varje ansvarig statsledning i vilket land som helst måste räkna med ett worst case. Motsatsen vore närmast landsförräderi. Men några bindande åtaganden från svensk sida eller från NATO-sidan har det aldrig varit fråga om under den här tiden. Och inte tidigare heller. Låt mig ta ett exempel. År 1910 satt den svenska generalen Knut Bildt, farfars far till Carl Bildt, i Berlin tillsammans med den tyske generalstabschefen Helmut von Moltke den yngre i överläggningar om svensk-tysk militär operativ samverkan. Men Sverige anslöt sig vid den här tiden inte till någon existerande allians. Till exempel trippelalliansen mellan Tyskland, Österrike och Italien. Och stod neutralt under hela första världskriget. Sverige var neutralt och alliansfritt också under andra världskriget. Trots eftergifter mot olika stridande parter. Många som idag menar att Sverige var en icke-betalande de facto medlem i NATO under hela kalla kriget eller under delar av den. Angrep då svensk regeringspolitik under Östen Undén och Olof Palme för att vara eftergiven och alldeles för undfallande gentemot Sovjetunionen. Idag låter det annorlunda. De som förnekar att det finns en svensk militär alliansfrihet att försvara brister således både i politisk logik och i historisk kännedom.
Så sent som i söndags hävdade en folkrättsprofessor i Uppsala, Inger Österdahl, i en debattartikel i Uppsala Nya Tidning, att Sverige inte är alliansfritt, citat, ens i strikt juridisk mening, slutcitat. Vilka var hennes argument? Hon ansåg dels att Sverige genom att ansluta sig till så kallade solidaritetsdeklarationer inom EU:s ram, men också den egenutfärdade som riksdagen i Sverige antog 2009, har förbundit sig att komma till grannars och vänligt sinnade staters undsättning om de blir anfallna. Men de här solidaritetsdeklarationerna, som man kan tycka vad man vill om, vi har inte mycket att kraft att sätta bakom orden för övrigt, är närmast viljeyttringar, symboliska uttalanden. De är inte förpliktande och de innehåller absolut inga bindande åtaganden om militär assistans. Dels hänvisade Inger Österdahl, den här juristen, till EU:s så kallade försvarsklausul, varigenom Sverige skulle ha förbundit sig till militära ingripanden till bröders hjälp. Så förhåller det sig inte heller. Både de neutrala staterna och NATO-staterna inom EU har gjort klara förbehåll därvidlag. Den så kallade Nordic Battle Group, som ni säkert har läst om i tidningarna, som Sverige tillhör tillsammans med ett antal mindre stater, innehåller både neutrala EU-stater och en stat, Norge, som inte är en EU-stat. Detta kan man absolut inte kalla för en militär allians. Och en EU-armé är inte i sikte och kommer aldrig att kunna realiseras. Varför det? Ja, främst därför att Frankrike och Storbritannien inte kommer att ge upp kontrollen över sina kärnvapen. Inger Österdahl, som professor i juridik hon är, har alltså inte förstått att Sverige kan ingå samarbete, ganska långtgående samarbete med andra stater, bilateralt eller multilateralt, kan ansluta sig till fördrag och avtal, bli medlem i mellan- och överstatliga och sammanslutningar utan att avsvära sig den militära alliansfriheten och den säkerhetspolitiska handlingsfriheten. Under mellankrigstiden till exempel var Sverige medlem i Nationernas förbund och godtog därigenom principen om kollektivt självförsvar. Efter andra världskrigets slut gick Sverige med i FN, Förenta nationerna, och överlämnade en del av sitt nationella självbestämmande till den organisationen. Sedan 1995 tillhör vi Europeiska unionen, på gott och ont, med de förluster av statlig suveränitet som det har inneburit. Men EU i sig är en mycket svag utrikespolitisk aktör och saknar ett militärt överkommando. Den tidigare ordföranden i EU:s militärkommitté, general Gustav Hägglund, en gång kommendör för Finlands försvarsmakt direkt under presidenten, som är överbefälhavare, är för övrigt en mycket bestämd anhängare av militär alliansfrihet och motståndare till finskt NATO-medlemskap. I inget av de här fallen har alliansfriheten, den militära alliansfriheten, ruckats. Den har respekterats av omvärlden. Den har omfattats av en folkmajoritet i Sverige. Den har haft stöd över partigränserna i Sverige, liksom i Finland, som hade ett mycket brydsammare läge än vi under kalla kriget, med den påtvingade VSB-pakten om vänskap, samarbete och bistånd, som emellertid inte var en militär allians mellan Finland och Sovjetunionen, men som krävde ett betydande mått av politisk lydnad och politisk klokskap. Ingen vettig människa kom på tanken
under kalla kriget att betrakta Finland som en dold medlem av Warszawapakten under de tre presidenterna Paasikivi, en högerman, Kekkonen, en centerpartist och Koivisto, en socialdemokrat. Den svenska alliansfriheten och neutralitetspolitiken har stolta traditioner. Den går tillbaka till 1812 och innebar då ett brott mot sekler av allianspolitik och krigsäventyr. Förlusten av Finland, dittills en integrerad del av det svenska riket 1809, innebar början på en ny epok, småstadsepoken, men också en fredens epok. Den nya tronföljaren Karl Johan ingick då i augusti 1812 i Åbo en överenskommelse med Rysslands kejsare Alexander den första om att ge upp alla planer om att återerövra Finland mot att få kompensera sig med ett Norge frigjort från dansk överhöghet. Villkoret var att Sverige deltog i slutstriden mot Napoleon och Frankrike. Det blev också verklighet i oktober 1813, ett år senare, i det stora slaget vid Leipzig, Völkerschlacht, där Karl Johan såg till att komma för sent med den så kallade Nordarmén. Svenskarna förlorade bara 46 man, för övrigt många tiotusentals soldater från andra länder omkom under och efter tre dagars strider där. Detta blev Sveriges hittills sista fältslag. Karl Johan manövrerade både som kronprins och kung skickligt med 1812 års politik, som den här linjen har kallat. De hade stöd av Storbritannien för att inte binda upp sig till stormakterna. Det här blev Sveriges grand strategy, som ambassadören Mats Bergqvist i vår antologi har kallat linjen, den långa linjen i svensk utrikes- och säkerhetspolitik hittills obruten. Man kan i och för sig säga att den är något hackig då och då, men den går aldrig av, den här linjen. Den håller oss utanför krigen, nämligen de stora krigen, men också de små krigen. När till exempel danskarna angreps av Preussen 1864 stod vi bara och såg på. Kungen Karl den XV ville ingripa på Danmarks sida, men regeringen ville inte veta av någon solidaritet. Inte ens när norrmännen sa upp unionen med Sverige 1905 grep vi till vapen. Världskrigen undgick vi. Under kalla kriget kunde vi agera medlare och nedrustare. Visligen avstod vi också från att utveckla egna atomvapen, som vi hade blivit påtrugade i en eller annan form som NATO-medlemmar. Neutraliteten, det är den metodiska strävan, den djupt kända viljan att stå utanför en krigisk stor konfrontation. Det är ingen mentalitet. Blir vi angripna kan vi inte vara neutrala. Då måste vi försvara oss. Det är mycket lite som tyder på att någon i dagsläget skulle vilja angripa oss. Så var det också under kalla kriget. Inget tydde på ett isolerat angrepp på Sverige då. Men det är också mycket lite som tyder på att vi kan försvara oss om vi skulle bli angripna. Det paradoxala är nämligen att bland de som idag ivrigt propagerar för svensk NATO-medlemskap finns bland politiker, militärer, opinionsbildare, de som gick in för svensk militär avveckling och avrustning av det breda och djupa territorialförsvaret till förmån för ett smalt och spetsigt
insatsförsvar i främmande land. Enligt min mening brister de här herrarna rätt mycket i trovärdighet. Svensk neutralitet är inte nedlagd i några fördrag och den är heller inte garanterad eller påtvungen av stormakterna, som Österrike till exempel. Den är en strävan och en målsättning. Den är en fredsvilja. Det finns de som anser att neutraliteten försvann med EU-inträdet. Jag anser inte det. Vad som hände då var att svenska politiker upphörde att tala om neutralitet som någonting möjligt och önskvärt. Sånt kan bli en självuppfyllande profetia. Sånt kan skada trovärdigheten, men mest hos dem som med sin politiska retorik ger avkall på neutraliteten som en önskvärd och möjlig option. Det gjorde politikerna i Sverige inte under andra världskriget. Då fanns den aktiva viljan att vara icke-krigförande. Borde Sverige, som en del menar, verkligen frivilligt ha gått med i striderna under andra världskriget? Var det fegt av oss att stå utanför? Och på vems sida skulle vi i så fall ha gått med? På Englands, mot grannlandet Finland under finska vinterkriget 1939-40. På Finlands och Hitler-Tysklands sida under fortsättningskriget, eller på Englands och Sovjetunionens sida under detta krig 1941-44. Sverige försökte efter kriget skapa ett försvarsförbund av neutrala och alliansfria stater i Skandinavien, Sverige, Norge, Danmark. Men det här saboterades av norska arbetarpartipolitiker som i sin ungdom själva hade varit medlemmar i kommunistiska internationalen. Så här kan det faktiskt gå. Vad bör man nu göra? Jag ska säga något om vad man inte bör göra först. 1. Man bör se till att regeringen inte tillsätter en NATO-utredning. Dess enda uppgift skulle bli att ta reda på hur smidigt och skyndsamt som möjligt Sverige kan anslutas till NATO. Regeringen bör ges råg i ryggen. 2. Man bör inte intala människor i vårt land att svensk alliansfrihet är en illusion, ett bedrägeri. Den existerar och praktiseras faktiskt. 3. Man bör inte kräva folkomröstning om svenskt NATO-medlemskap. Det är anhängarnas sak att göra det. De som vill ändra på rådande tillstånd. De förfogar över massiv propaganda och desinformationsresurser. Man bör inte ge dem chansen. Vad man bör göra är att övertygande visa hur NATO-medlemskap skiljer sig från alla andra arrangemang av statlig samverkan som Sverige deltar i. 1. NATO är inte en politisk union som EU är eller försöker vara, utan en militär union. 2. NATO, eller Atlantpakten som man sa när jag var liten, där finns det en makt som bestämmer mer än alla andra, som betalar mer än alla andra och som har sista ordet i allt. Och det är naturligtvis Förenta Staterna. Beslutsfattandet är med andra ord asymmetriskt, inte symmetriskt. Sverige som nykomling i en sån sammanslutning skulle inte ha någon stark röst. Inte alls. Man går heller inte med bara för att bråka och protestera ända från början. 3.
åtaganden inom NATO är bindande. Där gäller principen nedlagd i NATOs grundardokument, artikel 5, en för alla och alla för en. Det går inte att smita. 4. Ett medlemskap är för evigt, eller för så länge NATO existerar. Den som mäler sig ur kan räkna med att bli bestraffad om det smäller. Så fungerar solidariteten i sådana här sammanhang. Till slut. Ett av de mera ogenomtänkta argumenten enligt min mening för ett svenskt NATO-medlemskap är att Sverige är en demokrati. Och att NATO är en demokratiernas gemenskap. Men militärallianser handlar faktiskt inte primärt om demokrati, utan om säkerhet eller osäkerhet. När NATO kom till 1949 var Turkiet en av grundarstaterna och snart kom Portugal till. Det var inga demokratiska mönstersamhällen. Flera nytillkomna NATO-medlemmar lämnar också mycket övrigt att önska. Jag nämner inga namn. Till exempel, skulle verkligen dagens Ukraina passera nålsögat? Samtidigt har stabila demokratier, sedan länge stabila demokratier som Finland, Irland, Schweiz, Sverige, Österrike, valt alliansfrihet och oavhängighet för rådplägning mellan demokratier. Finns det andra fora än NATO? Det finns EU, det finns Europarådet, det finns Nordiska rådet, det finns en mängd sådana organ som ni känner till. Sammanfattningsvis. Medlemskapsmotståndet och försvaret av alliansfriheten har faktiskt kommit igång. Det här mötet tror jag är ett exempel på det. Det behövs många plattformar, men de får inte vara sekteristiska. Alternativet till NATO-medlemskap kan inte vara stöd till den andra sidan i den pågående storkonflikten, Ryssland. Den som inte tydligt markerar sitt avståndstagande från Rysslands uppträdande i den ukrainska krisen försvagar medlemskapsmotståndet. Däremot ska vi naturligtvis inte onödigtvis provocera en av våra stora grannar genom att inträda som medlem i NATO och därmed utsätta oss själva för en mycket stor och allvarlig fara. Tack för uppmärksamheten.